Paris-lägret. Ja, ska du det? Ja, vad kul. Vilken ska du ha? Ja, det vet jag inte än. Vilken ska du ha? Nej, det vet jag inte heller än. Men, ska du sova över här? Ja, det ska jag. Okej. Vi ses sen. Ja, det gör vi. Hejdå. Hej allesammans och välkomna till årets ridläger. Tack. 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 Med mig i år så har jag hjälp av Ella. Hej, hej. Och ja, vi håller i detta tillsammans. Och tack för att ni också tittar, ni som är här på YouTube. Så att ni kommer ha två hästar var olika, på olika dagar och så här. Så att jag hoppas ni kommer trivas med era hästar. Så nu kör vi och delar ut dem. Innan vi börjar med att dela ut hästarna så kan ni ju presentera er för varandra. Så att vi börjar med dig där borta. Vad heter du? Ja, jag heter Klara. Jag är 12 år och vad ska jag säga mer? Ja, hur länge du har ridit? Jag har ridit i ungefär 4 år. Mm, jättebra. Ja, vad heter du då? Ja. Hur gammal var du? Ja, jag är 16. Mm, okej. Du då? Jag heter Eliza och jag är 15 och jag har ridit i ungefär 7 år. Mm. Du då? Ja, jag heter Josefin och jag har ridit. Nu ska ni få era hästar och de står här bakom oss. Japp. Så att vi börjar med Klara. Du ska ha Warrior. Cupid och Warrior. Mm. Tilda, du ska ha din egen häst och Irving. Eliza, du ska ha Poseidon och Jasmine. Och Josefin, du ska ha King och din egen häst Sky. Jag glömde säga att Warrior är ju Klaras egna, så att ja. Nu kan ni göra i ordning era hästar. Och dagens lektion ska vi bara rida ut lite. Så att ni behöver inte ta er bästa hopphäst liksom, om ni nu har någon. Så att ta en häst som gillar skogen och kanske vi badar eller någonting. Vi får se. Så sätt igång och börja sadla. Ja. Jättebra tjejer. Då kan ni bara sitta upp nu då. Okej. Hej kille. Åh, vad duktig du är. Eller måste bara sitta. Sätta sig upp så. Vänta. Ja. Oj, tjej. Så ja, skynda er nu. Superbra tjejer. Vill ni trava sen? Ja. Tja. Om jag går bort till krönet så kan ni trava till mig. Okej, då kommer vi. Japp. Mm.